Arbetets värde och värdighet har alltid stått i förgrunden för socialdemokratins strävan. Skälen är enkla, för oss självklara. Arbetet ger åt den enskilda människan hennes försörjning och inkomst. Men mer än så. Arbetet ska också lägga grunden för självkänsla och egenvärde. I arbetet ska människor få en uttrycksmöjlighet. En väg att förverkliga sin egenart och sin personlighet. Arbetets syfte är också att skapa någonting för det gemensamma bästa. Genom arbetet kan människor tillsammans skapa ett bättre samhälle. Aldrig förr har så många människor varit i arbete som nu. Internationellt sett ligger Sverige och Danmark i topp när det gäller sysselsättningen. Vad är på knäna? 1964 var 3 610 000 i arbete i Sverige. 1974 var det 3 860 000. Det innebär 250 000 fler i arbete på 10 år. Men fortfarande är många, alldeles för många, utan jobb. Kontorsstädning tre dagar i veckan är det för lite. Städning på vårdavdelning, arbetstid enligt schema. Då ringer jag upp och frågar vad det är för schema. Det behövs nya grepp om vi ska klara dagens och morgondagens sysselsättningsproblem. Och det är problem som skiljer sig från människa till människa. Från landsdel till landsdel. Harald Mattsson. Textilarbetare, 53 år. Arbetat på fabriken i 38 år. Friställd kort före jul tillsammans med ett 90-tal kamrater. Du har något förtroendeuppdrag här i verkstadsklubben, vad är det? Ja, jag är kasser i klubben. Kan du berätta lite kort vad som har hänt här med den här fabriken sista tiden? Ja, tidigare har ju fabriken haft ända upp till 800 anställda. Men det har varit kriser. 1966 kom det rätt så kraftiga permitteringar. Och sen har det liksom kommit nästan var och varannat år, så har det varit en 30-40 som har fått blivit permitterade. Hur tycker du det är att komma tillbaka till fabriken och se att det ser ut så här som det gör? Ja, nu är det lite vemodsfullt. Mattsson arbetade som vävstolsputsare. Arbetet var smutsigt och det var mycket buller. Han har blivit hörselskadad. För 3 år sedan köpte han ett egna hem av företaget. Så han säger att han har svårt att kunna flytta. Och här på orten finns inga andra arbeten. Hur ska vi kunna ordna så att alla de i samhället som vill ha jobb verkligen får jobb? Vi ser de unga nu som kommer ut från skolorna och inte får jobb. Det tycker jag är väldigt olyckligt om just de som är klara för att komma in i produktion och inte få ett jobb. Jag tror att det skulle vara väldigt deprimerande för dem och även för de familjer som de tillhör. Och sen alla kvinnor i samhället som vill ha deltidsjobb och som inte kan få det. Och jag tror även att problemet just med glesbygd är att vi som lever i och bor i en mindre samhälle, att vi liksom, vi har en känsla av att vi får bli åsidosatt, att vi
inte har samma möjlighet att hävda oss som de som bor inne i en stad eller större samhälle. Det är ett stort problem. Och frågan är, hur ska vi göra med alla dessa arbetslösa som vi har här i Sverige, och hur ska vi kunna lösa det problemet? Det finns bara en väg att gå. Vi måste låta de mänskliga behoven styra produktionen av varor och tjänster och därmed sysselsättningsplaneringen. Allt annat är grå teori. Och det betyder att vi måste sätta oss ner och resonera om vilka behov som är viktigast för människorna. Och där de största behoven finns, där ska vi skapa fler jobb. Låt mig ta ett enkelt exempel. Vi får de närmaste 10 åren 300 000 fler pensionärer i landet. Många av dem klarar sig utmärkt själva. En del behöver vård. Andra behöver ett handtag för att kunna bo kvar i sin egen miljö. Det betyder att vi gemensamt ska satsa för att bereda våra gamla bättre vård, bättre service. Men också bryta isolering, skapa nya kontakter och gemenskap. Detta är viktiga mänskliga behov och möjligheter till nya jobb. Men grunden för jobbet av det här slaget, det måste vara ett slagkraftigt näringsliv. Därför måste vi bevara och utveckla Sveriges ställning som ett industriland. Det betyder att vi ska satsa på en ny teknik, framförallt kanske inom de industrigrenar där vi i Sverige sedan gammalt ligger långt framme. Men det betyder också en satsning på en social förnyelse av arbetslivet. Eftersom industrin är så viktig, så måste de som arbetar där ha bra förhållanden. Allt detta hör ju egentligen ihop. Vi kan inte möta de sociala och mänskliga behoven ute i samhället utan en slagkraftig industri. Men vi kan inte utveckla industrin utan att öka tryggheten, minska hälsoriskerna och orättvisorna mellan olika grupper som där arbetar. För annars kommer människorna att fly produktionen. Och vi kan inte klara arbete åt alla utan att öka sysselsättningen inom sjukvård, utbildning, barntillsyn och mycket annat. Nu debatterar vi sysselsättningen inom arbetarrörelsen. Vi vidgar kraven på en fördjupad planering och en aktiv styrning av utvecklingen. Arbetarrörelsen ska flytta fram positionerna för att hävda rätten till arbete och välfärd för alla. Den 18 mars ordnade SAP och LO en sysselsättningskonferens i Stockholms Folkets hus. Där presenterades arbetarrörelsens sysselsättningsprogram. Beskrivs ofta som en dykolycka, även om jag inte hann dyka utan jag ramlade på en brygga och fick en fraktur på halskotorna, nummer 6 och 7, en förskjutning som gjorde att jag fick totalt förlamad under första stadiet. Och sen när jag då kom på sjukhuset så släppte förlamningen ner till midjan ungefär, men efter det, under midjan, så är den kvarstående. Hur många år sedan är det här hände olyckan? Det hände 1969 i augusti. Vad är det för övningar du gör idag mestadels här? Ja, det är simmar som konditionsbefrämjande, om man säger, och öka rörligheten och för att undvika utav
ledstelhet så står man i barr och frästar på ben och leder. Men tror du att alla har chans att få så pass bra som du har? Nej, det tror jag nog inte, utan det är väl beroende på var man bor helt enkelt. För att tillhöra rätta landstinget, om man säger så. Om det nu skulle bli mera personal, vad skulle det betyda? Jag menar inte bara här utan totalt sett. Ja, man skulle nog kunna få en snabbare resultat. Vårdtiden skulle förkortas. Tror du att det skulle betyda också i en del sammanhang att man fick mer, det blev mera tid för mänsklig kontakt och sådana saker? Det tror jag också. För det märkte man ju att personalen här hade ju väldigt lite tid för sådan personlig kontakt. Utan det blev bara det allra nödvändigaste. Då tror jag vi tippar upp istället. Ut. Ut. Och sträck på ryggen lite grann och titta framåt. För jag arbetar inom åldringsvården. Räcker personalen till för att få kontakt och få tid? Och hur är det med det? Nej, det är ju hemskt bristfälligt. Personalen har fullt få på morgnarna. De är inte färdiga förrän när lunchvagnen kommer med sitt morgonarbete. Och då kan man absolut inte få någon hjälp av personalen som man ofta skulle vilja ha. Vid grupper och sådana saker när man vill ha patienterna samlade i ett rum eller något sånt. Hur dags får de gamla gå och lägga sig? Ja, de får börja vid 2:30 och lägga patienterna för att de ska hinna med innan den ordinarie personalen går hem. Vad tror du att det skulle betyda i stort sett om man fick möjlighet att ha mera personal? Jag tror det skulle betyda hemskt mycket just att patienterna fick vara uppe längre och vara med i mer aktiviteter. Upp på tårna, sträck upp på tårna och böj ner igen. Det är inte bara inom sjukvården och åldringsvården som vi behöver mer personal. Med fler anställda inom den gemensamma sektorn får vi ett samhälle med mer omtanke och värme. Oj, då dricker jag. Och så tar jag apelsiden för att dela fisken. Men det här kostar pengar. Hur ska det betalas? Tillväxten i industrin ger oss automatiskt en del av vad det kostar. Men skattesystemet måste också ändras. Bland annat så att produktionen mer än tidigare direkt får betala till den gemensamma verksamheten. Det gäller inte bara att skaffa tillräckligt med nya jobb. Det gäller också att alla jobb blir tryggare, säkrare och mer meningsfulla. Jag har 43 år. Hur länge har du jobbat i skogen? Sen jag var 15. Nästan uteslutande. Hur upplever du jobbet nu idag? Det har ju förändrats väldigt. Alltså, som jag tycker nu, den största risken är just den här. Det här jakten och det här hetset, du ska hålla på för glatta livet för att tjäna en slant och för dagen. Och allting ska fungera, du får inte liksom... Ja, med den här stannar så då stannar förtjänsten obönhörligen. Man skulle liksom kunna tänka någonting. Man kan ju dra paralleller, man skulle säkerligen kunna önska en månadslön, det tror jag. Det tror jag fler och fler blir medvetna om. För att då kommer du bort från dessa olycksrisker då, som ju är. Det är ju väldigt mycket olyckor egentligen. Barkningen har ju försvunnit. Det var ju ett väldigt besvärligt moment då förut. Men samtidigt lär man ju nu, du ska ha ner mer skog, du ska till flera träd och det är då djup snö, då blir det mer pulsning i snö och för att komma i någon samma förtjänst.
Vad är det värsta delarna? Du sa det här att pulsa i snö. Är det något annat som är tillhör det jobbiga? Ja, det är väl, brosslingen är ju väldigt jobbig. Vad är det? Det dra ihop, alltså traktorn fordrar ju att man ska ha visst antal bitar till den väg han ska, där han ska köra. Det är väl, det är hårt det. Hur är det när det är riktigt kallt? Då är det så att då traktorerna, de får ju vara stilla. De får inte över 25, men vad det nu är, får inte de köra. Så säger de stopp det, materialet då håller inte på. Men människan, hon ska hålla hon. Vi är ju ständigt då också beroende på, gör vi ingenting så tjänar vi ingenting. Du menar att om det är mer än 25 minusgrader då står maskinerna stilla, men ni måste ut och jobba? Ja, så är det nog. Ska vi tjäna någonting då måste vi ut helt enkelt. Har du känt av några krämpor på grund av jobbet? Jag har känt av ryggen och höfterna framförallt då. Så för några år sedan var jag stängt starkt, det tänkte jag aldrig sluta med det. Det har faktiskt gått bättre nu. Före nu innan de här avvibrerade sågarna kom, då hade jag bekymmer med den här, vet inte om vi ska kalla kärlkramp, att fingrarna blev vita när de blev våta. Men det har försvunnit i och med att jag tror det, just värmen på, vi har ju värme på de här handtagen nu i sågen. Och sågen är mer avvibrerad. Jag tror att det har spelat en väldigt stor roll där. Ja, man kan ju fråga hur miljön ska förbättras för och arbetstillfällena blir kvar liksom. Det är ju, de försvinner ju bara arbetstillfällen tycker man, och det är stress och det är buller och människorna förslits. Hur ska framtiden bli med det där? För att ge arbete och trygghet åt alla så kräver Landsorganisationen och socialdemokratin cirka 300 000 nya jobb under 70-talet. Men för att vi ska kunna nå det målet så krävs det en större planmässighet och starkare styrmedel än vi för närvarande har. Löntagarna och samhället måste ha möjligheter att på ett mer påtagligt sätt än tidigare kunna påverka sysselsättningsfrågorna. Dels för att vi ska få fram dessa arbetsplatser, men också för att vi ska kunna skapa tryggare arbetsplatser där vi kan kontrollera de hälso- och skaderisker som vi utan tvekan har i många av dagens arbetsplatser. När det gäller jobb överhuvudtaget och planering för nya jobb, det gäller inte minst byggnadsindustrin, så tror jag att det bara finns en enda lösning, och det är att samhället tillsammans med oss löntagare kan få gå in och verkligen se till att skapa förutsättningar för det. Den privata industrin, det privata näringslivet kommer inte i fortsättningen att kunna garantera oss jobb på det sätt som vi kräver för att vi ska ha en sysselsättning. Och dessutom en sysselsättning som liksom går utöver hela landet, är planerad för hela landet. Och där menar jag att vi måste skaffa oss möjligheterna för det. Vi måste också kunna gå in med kapital, och det är bland annat för den skull som löntagaren nu är beredda att gå in med AP-fondmedel för att skapa nya jobb. Under de närmaste 10 åren kommer de flesta jobben att skapas inom den gemensamma sektorn. Vi har behov av många nyanställningar inom hälso- och sjukvården, åldringsvården, barntillsynen, utbildningen, fritidsområdet och så vidare. Det är således många stora och betydelsefulla frågor som vi har att lösa inom den närmaste framtiden. Och som vanligt så måste det bli arbetarrörelsen som tar upp och för kampen om den fulla sysselsättningen. Och därför är det viktigt att vi inom arbetarrörelsens olika organisationer intensifierar debatten om vårt nya sysselsättningspolitiska program.